kändes ganska pirrigt, men ändå kändes det toppen. Det var superroligt att få känna den känslan. Jag har ju aldrig stått på en sån där stor scen och det känns helt fantastiskt. Det känns inte som det är sant att jag har varit på den där stora scenen. Men sant var det, och redan dagen efter tv-framträdandet kunde Emina märka att det var något som hade hänt när hon gick ut på stan. Folk började känna igen mig och de gav mig kramar och de gav mig high five. Ja, de blev på något vis stolta över mig. Och ni som har skrivit kommentarer, jag vill tacka er så hemskt mycket. När jag hör dem, då blir jag helt rörd. Jag vill nästan läsa dem om och om igen. Redan innan hon lärde sig gå var det hon och pappa som övade breakdance hemma i lägenheten i Västerås. När det sen var dags att inta scenen var det starka känslor även för pappa. Ja, jag blev gråfärdig nu också. Jag ska inte säga att jag tappade kontrollen, men det kändes... Ja, jag vill vara med där alltså. Men ändå så är Mina så pass stark och jag kände mig trygg. Och hon ville ju göra det här, det är det som var den viktigaste. En hel dag var det full fart med kameror och förberedelser. Men det bästa var... Att få se hela juryn säga ja, det var ju perfekt. Kan jag få era autograf? Frågan är om vem som kommer att få skriva flest autografer i framtiden. Kan inte jag få din autograf? Jo, om du vill. Berömmelse och autografer i all ära. Men det viktigaste kanske hon redan har uppnått ändå. Ja, jag hoppas att jag inspirerar många tjejer och killar att våga ta ett stort steg fram och visa det de kan.